Riders ready, watch the gate. Här har vi iväg åkarna. Och det är Andreas Mattsson som tar täten. Andreas för Lukas Messing och Jonathan Rodenvall. Jonathan tappar trampen och får lite dunk här. Samtidigt så som Oskar Ekfeldt attackerar och går förbi Jonathan i kurvan. Men det är Andreas Mattsson som leder med 5 meter före Lukas Messing. Och Oskar och Jonathan har en hård kamp här. Ska vi se om Oskar orkar hålla Jonathan utanför sig. Jonathan får släppa lite grann. Men det är Andreas Mattsson, Lukas Messing. Och ja, det var en hård kamp mellan Jonathan Rodenvall och Oskar Ekfeldt.